Hej, jag heter Veronica Söderström och jag arbetar i Innovativa Blekinge. Vi arbetar för att utveckla människor och företag i vår region. Och ibland hinner vi inte berätta om allt spännande vi gör. Det tänkte vi ändra på nu. En stor del av vår verksamhet handlar om att utvärdera idéer. Och vi har tagit fram en egen utvärderingsprocess som har blivit mycket framgångsrik. Med hjälp av den så kan vi hjälpa dig att utveckla affärsmässigheten i din idé. På 8 år har vi utvärderat mer än 1400 idéer. Processen som vi kallar för Proof of Concept-metoden har uppmärksammats bland annat från politiskt håll men även från andra regioner som är intresserade av att lära sig den här metoden. Mer än 500 personer och över 100 affärskoncept har utvecklats i vår konceptfabrik. Och där har mer än hälften gått vidare till framgångsrika företag. På 5 år har 400 nya arbetstillfällen skapats. 111 arbetssökande har praktiserat i våra Proof of Concept-projekt och drygt 80% av dem har direkt gått vidare till nya jobb. Vi stöttar också bolag i deras fortsatta utveckling och tillväxt. Blekinge Business Incubator är en av 22 inkubatorer som har nationell driftfinansiering. Vi har lokaler över hela regionen och erbjuder stöd och hjälp till 20 tillväxtbolag. Vi tar in 10 nya företag varje år och ungefär 5 lämnar för att stå på egna ben. Via vårt nätverk kan bolag komma i kontakt med investerare. Under det senaste året har vi haft ett 40-tal bolag i olika investeringsaktiviteter. I juni 2011 startade vi ett labb för test- och utvecklingsprojekt. Idag arbetar 12 företag i labbet. Samarbeten och utbildning är en källa för utveckling. Vi arrangerar varje år olika typer av workshops tillsammans med andra företag. Eller så åker vi iväg på mässor eller andra events. Allt det här sker i samverkan tillsammans med högskola eller näringsliv. 160 personer har gått vår högskoleutbildning idé- och affärsutveckling eller startup camp. Sedan 2008 har vi arrangerat 190 aktiviteter. 7300 personer har varit med och deltagit och nätverkat. Vill du vara med? Kom med din idé till oss.